Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag så ska vi sminka oss med ett full face av Charlotte Tilbury, för vi ska unboxa Pillow Talk Vaultet. Och för er som inte vet vad det är, så är det här ett enormt sminkpaket som Charlotte Tilbury brukar släppa till jul. Och där är deras Pillow Talk, den är alltså Pillow Talk Dreams Come True, the Pillow Talk Icon, Loved by Stars, bli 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 bli. Och där är alltså ett stort stort kit med smink ifrån Charlotte Tilbury. Och egentligen hade jag tänkt att bara unboxa den här typ som ett litet julkit, men sen så fick jag den briljanta idén att jag såklart borde, vi ska se om man kan få ut den, att jag såklart borde sminka mig med dem, med alla grejerna som är här i. Så jag tänkte och kolla bara att det är precis vad vi ska göra. Jag vet inte hur jag ska hålla det här riktigt, men här är det först då, alltså locket, kolla här nu, nu jädra, nej. Kom igen då, okej, okay. Fyra stycken fullstorlekar på toppen. Ansiktspalett, ögonskuggspalett, highlighter, ögonprodukt. Det är också en spegel i den här. Det är obviously en sak man sparar. Här i, kolla bara, ögonpenna, mascara, ögonpenna, läpppenna, läppstift, läppbalsam och läppkollagen, typ lipgloss. Och i den här så har vi kindvarianten, det är blushet, det är flytande blushet och det är flytande highlighter. Så den här hörni ska vi testa tillsammans idag. Och det är nämligen så att jag har en extra, och jag kommer att tävla ut den, inte i den här videon, men jag kommer att tävla ut den någonstans på mina sociala kanaler. Ni får helt enkelt hålla lite utkik. Det kanske blir TikTok faktiskt. Någonting säger mig att det kanske blir TikTok. Men nu hoppar vi in och testar hela valtet. Jag ställer också undan kartong nummer två, och så kör vi ett full face Charlotte Tilbury. Okej, jag tänker börja med att säga att jag har redan gjort mitt bas, och det är givetvis då Charlotte Tilbury. Vi har Hollywood Flawless Filter, som är en av mina absoluta favoritprodukter för Charlotte Tilbury. Highlighter, primer, hybrid, som jag oftast lägger under foundation eller i foundation. Den har jag i botten. Sedan har jag också deras Beautiful Skin Foundation. Perfekt om du har torr hud. Fulltäckande, superfin. Alltså ni ser ju bara hur min bas ser ut. Och då har jag använt en enda pump på hela ansiktet, så det är definitivt en mer högtäckande produkt om man vill det. Och sen så har jag också lagt lite bronzer, då har jag använt deras krämbronzer. Och det här är deras Beautiful Skin Sunkissed Glow Bronzer. Och jag har den i flera färger, men idag har jag använt medium, som är perfekt i underton. Jag önskar bara att det fanns en, alltså de har fair som är väldigt väldigt kall, och sen så har de medium som är väldigt väldigt varm. Jag önskar att de hade en light som var varm men ljusare än den här. Så det är det jag har på mitt ansikte, och brynen har jag gjort också. Och resten ska vi använda Charlotte Tilbury. Och jag känner bara, eller allting Charlotte Tilbury, men alltså jag kan inte släppa det här, kolla bara den här. Alltså till och med en spegel, här ser ni alla mina lampor och allting. Nej men alltså det är så fint. Och jag vet inte ens hur vi ska kunna börja här, men jag tror att vi liksom plockar ut dem ur själva valtet. Alltså, har jag inte gjort den här? Okej, nej, det här är den som jag har ju såklart. Det här är Nude Gasm paletten. Det är den jag har från Charlotte Tilbury. Men det här är alltså det, så jag var helt säker på att jag hade den här också. Men det här är alltså Pillow Talk paletten då, som har två stycken highlighters och två stycken blush. Det är det första som är i. Sen har vi en ögonskuggspalett. Jag ska se här bara om jag kan få upp dem. Nej, vet du vad, jag hoppar direkt till highlighten. Den här har jag. Det här är Glow Glide Face Architect Highlighter i Pillow Talk Glow. Nu ska vi se. Så här ser den ut, och den har ni säkert sett, tror jag faktiskt, på mina kanaler innan. Jag har den här. Nej! Jag har en annan färg, okej. Jag har den här som heter Moonlit Glow, och den här har jag använt massor. Då kommer vi definitivt använda den. Fel och fel liksom. Jag har en ögon, vad ska man säga, en kräm ögonskugga. Den här heter Eyes to Mesmerize. Jag har testat den här någon gång innan, men inte i Pillow Talk. Och sen då, sista liksom på toppen här är då som sagt en ögonskuggspalett. Och det är då Pillow Talk såklart, hela valtet är ju färgen Pillow Talk liksom. Och jag har typ tre såna här, älskar. Om jag hade frilansat och makeupartistat mer, så är de här perfekta till brud och så. Så det är det som är det översta locket då. Jag vet att vi redan gick igenom det, men jag ska bara liksom, jag tror jag ska liksom lägga ut allting så att det är lite lättare för mig att hålla koll på vad vi har att jobba med. Till ansiktet utöver det då, så har vi ett blush. Jag har två stycken såna här färger sedan tidigare, men det är deras nipple blushes. Jag har inte den här färgen dock som heter Pillow Talk. Jag har två stycken mörkare faktiskt som jag tycker väldigt mycket om, men jag tror att den här kommer vara min vibe. Sen har jag då två stycken såna här, ni vet, i tuberna som Charlotte Tilbury är så extremt kända för. Vi har Beauty Light Wand i Pillow Talk, den här har jag inte. Och sen har vi Matte Beauty Blush Wand, och den
har jag. Har gjort en video på absolut älskar. Men så att den kommer jag att ge bort till någon annan lite senare. Jag ska lägga bort den här så att jag inte öppnar den. Men där har ni i alla fall highlighten med ju. Och sen har vi då alla pennorna i botten. Och alltså det är så mycket grejer här. Mascaran har vi testat och recenserat förut. Jag kanske till och med har någon liten öppen. Det är inte omöjligt, jag har så många mascaror öppen. Men skitsamma, den här är trevlig. Sen har vi ju då diverse läppprodukter och så. Det här är väl också för ögonen tror jag. Det är deras Color Chameleon i Pillow Talk. De sakerna som jag inte hinner testa, det får vi ju givetvis testa på en annan kanal. Jag tar ut alla läppprodukter härifrån. Alltså det får vi testa på typ TikTok, här på Reels och så. Bara säg vad ni missar liksom. Jag ska försöka använda så många produkter jag kan i det här valtet. Men nu hoppar vi in på ögonen. Det här är ögonpennan i Pillow Talk. Den är ganska mörk och burrig. Jag funderar på om vi ska göra lite så här sotad variant. Color Chameleonen är alltså typ en mer ögonskuggspenna. Alltså en krämskugga. Oj, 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 vad fin. De här är verkligen andra, jag trodde typ att det här skulle vara lite same same i olika, jag tar lite grann på nageln så här. Same same så här, samma färg men olika former liksom. Åh, den var mer brun. Gud, jag vet inte ens hur jag ska börja någonstans. Och sen har vi ju givetvis ögonskuggspaletten. Jag börjar nog faktiskt i den här krämskuggan och lägger den lite som en ögonskuggsbas. Jag har lite, ni ser ju det, jag ska ta min lilla puff som jag använde. Jag vet inte vad penseln jag använde, här var den ju. Här är ögonpenseln, eller nej, det här är ögonlocken. Jag bara jobbar ut för att jag har tunt lager lite foundation bara för att slå ut min discoloration. Jag börjar med att lägga den här över hela locket tror jag. Oj, vilken fin krämskugga. Alltså Charlotte Tilbury gör de finaste, ni vet, så riktigt mjuka, romantiska, ni vet, tänk bröllop, tänk bal, tänk special occasion. Alltså tänk alla den här typen av tillfällen. Alltså det finns inte ett märke som Charlotte Tilbury på marknaden tycker jag när det kommer till, ni vet, det här perfekta soft glammandet som de håller på med. Alltså I cannot stress that enough hur mycket jag tycker att Charlotte Tilbury gör de absolut bästa produkterna när det kommer till den typen av produkt. Ni vet, den här krämskuggan är så fin att jag hade kunnat ta den här bara på egen hand. Inget annat. Alltså lätt över. Ja, verkligen bara så här på hela locket för att få någonting som händer. Jag ska ju givetvis göra lite mer eftersom vi har så himla många steg att kunna använda. Men alltså, wow! Och det här är en så smickrande ton på så många. Jag går direkt in i ögonskuggspaletten då. Den här heter Pillow Talk och det här är färgen Prime. Och jag lägger på en stor fluffig pensel. Och sen lägger jag den precis över den här ögonskuggspenseln som jag använder, är också en Sigma E40. En absolut klassiker. Bästa blendingbrushen. En av de bästa någonsin, bästa ögonskuggspenslarna. Lika ljuvlig formula som alltid. Charlotte Tilbury. Okej, jag tar nu då den här lite mörkare i paletten och bara smokar ut lite i ytterkanten mer så vi får lite mer definition. Och eftersom vi använder så mycket olika produkter så vill jag liksom bygga upp ganska mjukt så att det inte sen ser smutsigt ut. Jag absolut avgudar den här krämskuggan, den är så himla charmig. Så fin färg. Jag ska definitivt poppa med de här skimmerna sen, men jag vill försöka använda alla produkterna så gott jag kan. Jag tänker att jag tar den här krämpennan. Jag har några av de här sen tidigare. Otroligt fina och lätta att jobba med. Det enda som är negativt är att jag tycker inte att de är, jag vet inte om de claimar det, men jag tycker inte att de är så jättevattenfasta. Jag tror inte ens att de säger att de ska vara det faktiskt, så det är inte hela världen, men om ni vill ha en väldigt vattenfast eyeliner, då tror jag, eller vet jag, att det finns bättre alternativ. Men om du inte ska gråta, om du menar vattenfasta som att bada, gråta, ni vet så. Om ni inte ska göra det, då är det lugnt, de sitter superfint och superlänge på ögonen, men inte om du liksom verkligen vet att du ska göra något utav det. Jag tar en liten pensel bara och mjukar upp den här lite för att jag vill inte ha en så himla, jag vill inte direkt ha en sotad liner, men jag vill inte heller ha en skarp sådan, utan lite däremellan. Jag gillar en ganska stor eyeliner, men om man vill göra typ en mer bröllopig look, då är det här en sjukt fin look för det. Men kanske med lite mindre eyeliner om man inte är van att ha, som mig, väldigt mycket smink. Aj, jävlar vad den här tonen är fin. Alltså hela tonen, du vet, det tar fram mina ögon. Det ser så jäkla, åh gud, jag älskar Pillow Talk tonen. Jag förstår att de har verkligen ridit på den här vågen, ni vet,
med Pillow Talk. Förut var ju Pillow Talk från början bara ett läppstift, nu finns det liksom allt i Pillow Talk. Jag köttar väl på fast man verkligen inte behöver det med alla produkter, men vill ni som sagt se någonting på egen hand, till exempel den här kameliensticken som jag nu använder då, alltså Color Chameleon i Pillow Talk. Oj! Kolla vad glittren är på egen hand, då får ni skriva det så gör jag liksom en enkel look med dem. Men jag vill bara se hur alla ser ut, hur tonerna går ihop. Jag lägger då framförallt här i inre halvan utav ögat. Okej, jag tror kanske att jag gillar den här allra mest av dem. Pillow Talk-produkterna till ögonen. Shit, jag kanske skulle ha gjort den här i fokus istället. 10 utav 10. Du vet, om den här jäveln sitter hela dagen, då kommer jag köpa fler färger. Kolla bara, vad fin den är. Och nu la jag jättelite. Jag måste bara dutta lite den här med. Jag tar lite. Men så fin, alltså det här är de perfekta brudgrejerna. Alltså jag kan inte släppa det. Charlotte Tilbury har liksom nailat soft glam grejen. Jag säger bara det. Älskar, älskar, älskar! Mm, så glad nu! Mascaran är från Charlotte Tilbury, alltså det här är Pillow Talk Push Up. Det här är inte den jag har testat, har de 2 utav den här? Okej, vilken tur att jag inte bara tog mining som jag vet att jag har här någonstans. För att det här är inte den som jag har testat innan. Okej, då har jag ingen åsikt. Jag tänkte berätta vad jag tyckte. Men jag börjar bara med att böja mina fransar. Och det gör jag med min Shiseido fransböjare. Förlåt, men den här färgen på Pillow Talk-produkterna är fan dödlig alltså. Okej, vi kör alltså Pillow Talk Push Up Lashes. Okej, jag gillar verkligen borsten. Väldigt lätt att komma åt med. Okej, det här är ett lager. Kom ihåg att jag har böjda fransar, jag gör inte alltid det. Gud vad mina ögon ser gröna ut med den här ögonskuggan. Trots att den inte är jättevarm, Pillow Talk är faktiskt ganska neutral. Wow, vad fina fransar. Efter bara ett relativt tunt lager. Alltså jag har ju inte jättemycket fransar på egen hand, inte ens, det här är liksom jag på fransserum liksom. Men jag måste säga att de är väldigt väldigt fina, jag låter dem torka lite grann. Sen sätter vi på ett tunt tunt lager till bara för att få tydlig om jag har missat någon. Och sen går vi vidare till ansiktsprodukterna. Okej, vi går vidare till ansiktet då. Och jag väntar nog med paletten, alltså jag är rätt säker på att jag har testat den här. Även om jag bara hittade den här. Men därför vill jag titta hemma innan jag bryter den. Annars kan ju någon annan få den om jag redan har testat den. För vi har ju så mycket andra kindprodukter att använda. Den här har ni också sett relativt tidigt, alltså relativt nyligen ju. Det här är en så fin mattflytande blush. Vi ska se här, de här öppnar man ju så här. Och sen får man ut produkten så här. Ska bara lägga ut lite mycket. Så ni ser, gud jag drog ut jättemycket nu. Blå. Men kolla, det här är en så fin blush. De här bländar som en dröm. Jag har swatches på samtliga utav de här. För jag köpte alla när de släpptes. Det finns i en annan video. Både på min Instagram. Men också här, jag kan försöka länka den här nedanför. Och jag kan också lägga den på Reels igen kanske. Så ni får se dem. Men den är super super fin. Jag älskar ju verkligen den här. Eftersom det här är då den enda krämprodukten jag kommer använda. Jag tror att jag börjar med den. Oj. Nu la jag kräm exakt överallt. På hela knät. Men det här är alltså deras flytande. Alltså Beauty Light Wonder är deras flytande highlighter. Och färgen Spotlight är enligt mig världens bästa flytande highlighter. Alltså Charlotte Tilbury kan verkligen göra highlighterprodukter. Och det här är alltså Pillow Talk highlighterdelen. Så jag ska se om den här blir alldeles för mörk på mig. Glöm inte bort att stänga den när ni inte använder den, annars så får ni kaos. Jag använder samma pensel som jag använder till, oj oj oj, till bronsen. Nej men Spotlight är bara sinnessjuk, alltså jag vet inte, jag har gått igenom säkert 5 eller 6 stycken, jag har sett mig göra det förut. Jag tänkte på det också. Vill ni ha en video där jag pratar om mina absoluta favoritprodukter från Charlotte Tilbury så gör jag gärna det, för jag har testat majoriteten i deras sortiment. Men kolla! Jävlar vilken mjuk och fin lyster, eller? Verkligen, jag trodde typ att den skulle vara för mörk, men den var inte det för mig. Den hade en ganska transparent liksom bas på sig. Jag skulle kunna tänka mig att inte ha något rouge eller highlighter, alltså på det här, utan jag hade bara kunnat tänka mig att ha det som jag har det. Men givetvis så ska vi testa lite fler produkter. Otroligt fin, den här ser jag fram emot att testa lite mer. Wow, so beautiful.
Wow, wow, wow. Okej. Okay. Sen då i alla fall så har vi ju mer kindprodukter. Men jag tror att jag ska sätta ansiktet lite grann först. Och det kommer jag bara gå och göra med deras pressade puder. Ni vet ju redan att det här är min favorit Charlotte Tilbury-produkt. Punkt. Har du köpt? Jag vet inte hur många. Jag kan inte säga hur många. Älskar, älskar, älskar. En av världens, om inte världens bästa, pressade setting powder. That it is what it is. Sen fortsätter vi med basen. Jag vet av erfarenhet att de här Pillow Talk Cheek to Cheek Swish and Glow, ni fattar ju vilket långt namn, nipple blushes ifrån Charlotte Tilbury är väldigt väldigt pigmenterade, så en fluffig pensel är att föredra. Och sen swirlar jag på hela, slår av överblivet och sen trycker jag bara. Man kan svepa lite grann om man vill, men jag bara Och den här också nu drar jag lite så här, ni vet, på eyelinern här för att liksom mjuka ihop allting. Jag ska ha lite till. Slår av lite. Nej. Jag vill bara att blushen ska smälta ihop med det här. Trots att jag inte brukar göra det jätteofta så är det definitivt någonting som jag gör med en sån här typ av look. Kolla bara. Nej men ni kan ju inte säga att det här inte är en fin ton eller. De här formulan är, oj nu tog jag så mycket blush. Men alltså, jag går bara över med puderpuffen som jag använde till mitt puder förut. Nej men alltså det här är så bra. De här är så bra. Alltså jag vet att Charlotte Tilbury är så dyrt, men alltså de gör sin grej så himla bra. Jag vet, alltså jag vet att sminket är dyrt, men alltså har man råd och man vill lyxa till det någonting, absolut, absolut, absolut. Och Hollywood highlighter har ni sett oss med tidigare. Det här är bara så jävla störigt, kolla. Den sitter inte fast för skit. Och jag stör mig på det som fan. Och jag vet inte om det bara är mitt exemplar. Men Glow Glide Face Architect Highlighter i färgen Moonlit Glow älskar jag. Men vi har ju så i det här paketet Pillow Talk Glow. Och ursäkta mig. Highlighter ner i strupen. Alltså ja, varför inte tänker jag. Men ja, ni förstår. Men oavsett i alla fall så. Är den här lite kallare. Är lite mer pigmenterad och den är lite mörkare, så jag är rädd att den här kommer vara för mörk för mig. Men vi testar. Inte alls. Nu glöm inte bort att jag har ju den flytande highlighten under också, så det kommer verkligen att förstärka. Men alltså vilken highlighter, kolla. Lägg av. Oj vad mycket highlighter. Oj vad fin. Fast den är lite mörk, ser ni? När ni tittar framifrån på mig nu så ser ni här att ni ser lite mörkhet så här. Så här på sidan, okej. Okay. Och sen så tittar ni mig från sidan så ser jag lite smutsig ut. Nej, jag hade inte behövt ta så mycket. Men jag gillar highlighter och jag vill att det där ska inte ske. Men ser ni det? Man ser det ganska tydligt på sidan av mitt ansikte. Den här skulle jag definitivt kvalificera som för mörk för mig. Jag gissar att jag skulle kunna ha den på sommaren. Men jag är inte heller chockad för att Moonlit Glow är perfektion på mig. Frågan är om jag ska, jag tror att jag gör så. Jag tar lite Moonlit Over. Så kanske det slår bort lite utan mörkheten i alla fall. Framförallt här då ju. Ta lite mer highlight för Margareta. Det är lite dåligt med det. Det är lite snålt. Lite snålt med highlighter. Oj oj oj. Ah, min bas. Den är dödlig, okej, älskar. Älskar, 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 älskar. Hur ska vi göra med läppsituationen? Pillow Talk läppstiftet är jag helt säker på att jag har. Alltså 100 miljoner % säker. Collagenbasen, som är då deras typ återfuktande läppglans, har jag i flera färger, men jag tror inte att jag har Pillow Talk. Men vad är det här? Det här är Pillow Talk. Det här måste vara deras färgade läppbalsam, eller? Jag tror att vi ska använda de här två. Något säger mig, jag känner de här alltså. Jag gör det bara. I'm feeling this. Så vi börjar med läpppennan. Den här har jag haft, men bara i en mini. Kanske från en kalender, kanske från någon box eller något. Jag tror inte att jag köpte den på egen hand, för jag älskar tanken på lip liner. Men jag använder dem också inte tillräckligt när jag sminkar mig själv. Men den här färgen, den är nice. Okej, där har vi lip liner på. Lika fin formula som alltid. Alltså på alla som jag haft innan. För jag har haft ganska många, jag har ganska många. Nu tar jag en liten pensel. It's not that deep, vilken det är. Jag vill bara inte ha en så mjuk, eller hård kant, förlåt, inåt. Och det här är viktigt att göra då innan den sätter sig helt. För det här är en typ av läpppenna
som är jättekrämig som ett läppstift direkt. Och sen torkar det ner och sitter som berget. Svinfin. Hade jag frilansat igen, jag tror att jag hade haft väldigt väldigt mycket Charlotte Tilbury i mitt kit, speciellt om jag hade gjort mycket brud och sånt som jag gjort tidigare, då hade jag definitivt haft de här i. Men alltså jag, det här känns som att jag ska titta på den här. Vänta. Jag ska läsa på sidan av kartongen, står det här vad det är i den här. Pillowtalk Color Balm Hyaluronic och Happy Kiss. Så det är inget plumpande eller så tror jag. Jag tror att det här är ett färgat läppbalsam. Vi kör. Ja. Oj oj oj. Det här är Maggisens typ av läppprodukt, hörni. Det här är min typ av läppprodukt. Ni vet, jag gillar den här från Tarte, ni vet, som man squeezar upp. Jag gillar Max nya Squirt Gloss. Jag gillar alla, du vet, Fantastic från Ella Cosmetics. Alla den här typen av återfuktande läppbalsamiga känslor som bara ger en så fin färg och ger lite så här glossfil utan för mycket läppstiftsfil. Älskar verkligen. Jag hade tänkt att avsluta min makeup med Charlotte Tilbury setting spray. En av marknadens bästa setting sprays. Är den så mycket bättre än nästa liksom ner i prisklass? Det vet jag inte. Jag gillar den verkligen dock, men för tredje gången i rad nu, bara för det funkade det nu, bara för att jag höll på att härja med den. Alltså nyss när jag var hämtade den, då fick jag inte sprayen att funka. Och det är tredje flaskan som den inte funkar på, bara för det så funkade den. Jag vet att jättemånga säger att man ska hålla den under varmt vatten så att det kloggar av den här. Det har inte funkat, men nu funkar det alldeles utmärkt bara för det. Så nu slutar jag med den hela på idag. Men, jag ska bara fixa ordning håret och så. Och sen wrappar vi upp den här lilla boxen. Så där hörni, nu är jag färdig med min look. Och det här var ett så himla fint kit ifrån Charlotte Tilbury. Svar ja, det är svindyrt, men det är verkligen så himla fint. Jag hade 100% köpt det igen. Har ni några som helst tankar om några av produkterna, så skriv en kommentar så lovar jag svara. Vill ni också se någon, du vet, jag har väldigt många olika ögonskuggsprodukter på ögonen och så vidare. Så vill ni se, du vet, jag gör någonting med bara krämskuggorna eller ögonskuggspaletten bara liksom eller så, så hojta nu till om det i kommentarerna. Och sen så vill jag jättegärna veta vilka av produkterna som ni tycker bäst om er från Charlotte Tilbury. Skriv dem här nedanför och vart ni tycker att jag ska tävla ut den här lilla lådan. Jag tror den då på TikTok. Jag länkar den om den har hunnit gå live när i så fall den här tävlingen, så länkar jag den i min beskrivning om ni är sugna. Men jag kommer nog ha den någon annanstans tror jag. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video.